Du måste ha mask inne här. Jag ska träffa. Slå, slå, slå! Du kommer träffa. Du ska ha toxic. Lite. Han är på mig. Han är på dig. Fuck you! Vi har en. Kan jag poppa? Nu är du som skott. Ja. Okej. Okay. Ja. Nu prövar jag stå. Det är så jävla bitch. Oh my god. Vad fan använder han? Han kör direkt. Jag kommer här, Oliver. Kom igen, jag vill ha luta. Ah! Vad är det klipp i min finger? Ska jag klipp i bästa fucking... Bro, fick inte upp ett vapen där? Bro, fick inte upp ett vapen där? Det finns en box där. Här får du upp den här våningen där. Fucking kunt, du fucking steel killar så fucking hårt av mig. Åh, en till! Jag får ett fucking kunt! Jag vet inte om jag hittar lite, så jag släpper den på mig. Åh, det är två. Han har gått på finishen, fan! Jävla bitch! Jag vill inte gå för finishen heller än att skada på. Absolut. Ah, det gör samma sak som honom. Oh my god, Robbe. Fan, det är blå! Hur kommer han in? Du tror taket? Det är två. What? Ja, det fixar du ganska lätt. Jag tror inte det var så himla svårt för det. They tell me I should go, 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 go. They say I have no hope. They tell me I should go.